Nej, jag har inte klippt mig. Nej, jag försöker inte desperat få uppmärksamhet för min vaxade mustasch. Nej, jag har inte blekt proteserna. Och jag har inte löständer. Och förresten så ser jag tydligt att ni bara mimar. Så gaska upp er och fråga. Vad är ert fel? Det kan vara så att en viss någon har glömt ett visst något. Du är lite hycklande nu. Du kan inte vara arg på någon som har glömt något om du inte ens kan komma ihåg namnet eller vad hen har glömt. Ingen fara. Gör ingen grej av det. Jag fattar. Det måste vara någon hemlig grej som jag inte ska känna till. Nej, ingen grej. Ingen grej. Jag fattar. Nej, allvarligt, det är ingen grej. Du sa precis att du inte ville ha någon grej. Och vad är grejen med det här tjafset? Visst, ni har inte stött upp någon grej. Jag bluffar dig. Det blir ingen grej. Åh, jag undrar vem det kan vara. Åh, ett sångogram! Hejsan, min kära, hejsan, mitt hjärta, från vår skattemyndighet. Bäst du betalar, de tar nu huset, det är din verklighet. Varsågod. Va? Ett party? Jag visste det! Ja! Inte ens akupunktur kunde rädda honom. Det är en speciell dag. Åh! Få 25% på Davids himmelskrifts AB. Vänta. Så ni har verkligen inte ordnat något? Åh, okej. Det är okej. Det gör inget. På riktigt. Gör ingen grej av det. Okej då! Någonting med hennes kroppsspråk säger att hon inte menar det. Ja, packa väskorna för vi ska jorden runt på en skuldresa. Om vi inte lyssnar ut vad det är för grej det här. Sitt vett och gammal svett. Allt jag önskar är något litet lätt. Och hur kan någon glömma det? Det är ju ej någon hemlighet. Han fick mig att le och det han sa. Men minns ej dagen då vi sa. Gumball, släck elden! Sluta!